Nagsunod sa amo ang lamb, ang karnero. Di kami nagbaktas-baktas. They are following us. Kom maar. Itje stappen. Nagsunod sila sa amo. Kom. Kom. Die volgen ons. Ja, ska det ner och igen? Det är nog plats då till det. Då var jag på Kom maar her. Tja, kom maar her. Ägg? Ja. Hoe dit ik går. Ja, då är det god plats nu. Det är väl här med dig. Det vill inte gå. Det får gå. Okej, vi går. Kom. Hej, hej. Kom Nej, det här. har inte något att få. Wa na sila. Namalik na sila. Agoy. Kami nagbaklay-baklay karong pauli na misamo ang tahanan. Tuwara mong tahanan oh. Kanang na ay bulak nga puti nga. Kahoy. Og tuara. Dito mi atong unang adlaw gabata so kay hunasan. Tarara.